när man tittar på sin tv-apparat. Är det reklam för alla spelbolag som finns? Det finns Stryk, det finns Drag, Lotto med en drömvinst och tusentals kasinon på vårt nät. Högvinster med jackpot, bonusar med vinster. Det verkar som det inte finns någon gräns. Men hur går det då för dem som inte vinner? När pengarna man haft bara försvinner. Finns det någon hjälp som man kan få? Eller får man lämna huset och gå? Det blir nya kasinon varje dag. Att vinna det verkar vara så lätt. Reklam för högre vinster, bonus på din insats och pengar på ditt konto om en kvart. Högvinster med jackpot, bonusar med vinster. Det verkar som det inte finns någon gräns. Men hur går det för de som inte vinner? När pengarna de haft bara försvinner. Finns det någon hjälp som man kan få? Eller får man lämna huset och gå? Betsson, Svenska Spel och ATG. Det spelas för miljoner varje dag. Folk drömmer om en stor vinst, miljoner på sitt konto, men ett fåtal vinner på sitt spel. Högvinster med jackpot, bonusar med vinster. Det verkar som det inte finns någon gräns. Men hur går det för dem som inte vinner? När pengarna de haft bara försvinner. Finns det någon hjälp som man kan få? Eller får man lämna huset och gå? Vart tog alla pengarna vägen? Finns de på ett konto någonstans? Eller har de lämnat landet och flytt från alla skatter? Man undrar, kan det vara så? Högvinster med jackpot, bonusar med vinster. Det verkar som det inte finns någon gräns. Hur går det för de som inte vinner? När pengarna man haft bara försvinner. Finns det någon hjälp som man kan få? Eller får man lämna huset och gå? Hur går det då för de som inte vinner? När pengarna man haft bara försvinner. Finns det någon hjälp som man kan få? Eller får man lämna huset och gå?